Tror du det blir något? Nej. Nej, för att den spelar ju för fan in. Alltså det är... Det är en klassiker. Ja, men det är en klassiker. Det är faktiskt en klassiker. Ja, vi bjuder på det. Vad fan? Den klickar ju inte. Ja, men du kan ju berätta lite vad det är vi dricker. Vi dricker cava sangria. Ja. Och... Titta vilken vacker färg. Lite fruktigt, härligt, bubbligt. Som saft. Det är som saft, det är farligt. Eller? Ja, det skulle kunna vara farligt om man levde farligt. För det gör ju vi i sig. Vi klättrar ju och sånt. Mm. Ja, men då gör vi så här att ja, vi vill bara säga att vi har det. Detta är vår sista kväll nu. Tillsammans. Och imorgon åker vi till Stockholm. Men vi har haft mycket bra vecka. Fantastiskt fin vecka. Ja, det har varit väldigt varmt. Mm. Så det har varit tufft när det gäller klättringen. Men du pallar ju det. Så att... Det pallar vi väldigt bra. Jag har också pallat det ganska bra. Jag har fått något utbrott så där när vi skulle gå och lägga oss. Men annars var... Ja, du kunde duscha kallt. Men jag är ju mer van till värme.